i vetenskapens värld. We saw these features that looked for all the world like washboards on the seafloor. Vad är det som händer i havet vid Antarktis? Kan svaret finnas på andra sidan jorden? De sista 10 åren är det helt vilt. Det är förändringar. Värmässigt och ismässigt. Ska man ta tempen på jorden, då är Grönland ett bra ställe att börja på. Vi har varit där och det ser ut som jorden går mot en svettig period. Men hur havsnivåerna påverkas när polarisarna smälter är lite av en gåta för forskarna. Vi ska snart titta på det framtidsmysteriet. Först till dagens stora händelse, för idag tillkännagavs årets Nobelpris i medicin. Så här lät det på den högtidliga presskonferensen. Nobelförsamlingen vid Karolinska institutet har idag beslutat att 2013 års Nobelpris i fysiologi eller medicin gemensamt tilldelas James Rothman, Randy Scheckman och Thomas Zudhoff för deras upptäckter rörande maskineriet som reglerar vesikeltrafik. Årets Nobelpris handlar alltså om trafiken i våra celler. Vi kan likna det vid en flygplats där människor och gods kommer och far. En trafikledare styr upp att det går rätt till och att allt och alla hamnar på rätt plats. I cellen finns också sådana trafikledare som ser till att det som ska in och ut ur cellen, till exempel insulin, hamnar på rätt plats. Så det är ju fantastiskt att få ge pris till några som har upptäckt hur alla transporter sköts i cellen, vad som ska stanna i cellen och vad som ska exporteras ut från cellen till andra delar av kroppen. Medicinpriset delas mellan tre forskare som är verksamma i USA. Randy Scheckman identifierade själva flygledaren, alltså generna som reglerar det hela. Rothman och Zudhoff hade mer fokus på själva flygplanen. I cellerna kallas de vesiklar. Och Nobelpristagarna kom på hur det går till när passagerare och gods ska av och på. Så att till exempel insulinet hamnar på rätt mottagarplats och ingen annanstans. Men ibland blir det trafikkaos. Gods och människor blir strandade på flygplatsen. I cellens fall är det vesiklar som då hopas och inte kommer vidare. Och såväl diabetes som vissa neurologiska och immunologiska sjukdomar orsakas delvis av sån oordning. Tittar man inom hela cellbiologiska området så är det här fullständigt fundamentalt. Det här är en grundbult för alla celler då, från gästsvampar upp till människor. Vilken upptäckt som belönas med årets fysikpris, det får vi veta imorgon. Kan det vara så att upptäckten av Higgs-partikeln ligger bra till i år? I så fall är det Peter Higgs och François Englert som får ta emot fysikpriset. Vi på Vetenskapens värld, vi spelar högt och tror att det blir så. Läs om varför vi tror det på vår webb svt.se/vetenskap. Du kan också följa oss på Facebook, Twitter och Instagram. Vi får väl se hur rätt vi har. På webben kan du också läsa om de nya läckagen av radioaktivt vatten från kärnkraftverket i Fukushima. Nu är problemen så pass stora att Japan ber om hjälp från övriga världen. Det finns upptäckter vi helst inte pratar så högt om, kanske för att vi skäms. Som den att Sverige bedrev slaveri i Västindien för 200 år sedan. Hur det egentligen gick till har man inte vetat så mycket om förrän nu, då en enveten historiker lyckats studera dokument och avslöja en historia
svenskar helst inte vill bli påminda om. Saint-Barthélemy. Vi svenskar är extra välkomna hit då det var Gustav den tredje som deklarerade att öns invånare för alltid skulle befrias från skatter och dylika pålagor. Han ställer sig på något avstånd och med piskan slår knäppsmällar på slavens bara kropp. Och stora skinn samt köttstycken följer ofta med ifrån kroppen. Den vackra ön har fortfarande kvar sina svenska gatuskyltar. Svenska gatuskyltar? Nej. Nej. Nej, det här funkar inte. Ja, vår kunskap om Saint-Barthélemy och Sveriges inblandning i den transatlantiska slavhandeln är ju närmast obefintlig. Vad hände egentligen på den svenska kolonin Saint-Barthélemy i Västindien på 1700- och 1800-talen? Har Sverige en mörk historia som vi inte vill komma ihåg? Gustav den tredje, även kallad teaterkungen, regerade Sverige i slutet av 1700-talet och är känd för sitt stora kulturella intresse. Men det som är mindre känt är att kung Gustav också var mycket intresserad av att skaffa sig kolonier och att bedriva slavhandel. Sverige var ju en ständig statsbankrupt på andra hälften av 1700-talet i princip, så det behövdes pengar. Och man ansåg att slavhandel kunde vara ett bra sätt att få in pengar till statskassan helt enkelt. År 1784 lyckades Gustav den tredje förhandla till sig en liten karibisk ö av kolonialmakten Frankrike. Sverige blev då delaktig i den så kallade triangelhandeln. Slavarna fördes med skepp från Västafrika till Västindien, där de framförallt tvingades arbeta på stora sockerplantage. Sockret som producerades i Karibien skeppades sen vidare till Europa och Amerika. I Amerika tillverkades spritdrycker som skeppades tillbaks till Västafrika, där nya slavar köptes upp och med närmast ofattbar effektivitet packades på skeppen. Neger är ett ord som man använder synonymt med slav. Om det är en fri svart person, då säger man en fri kulört, en fri färgad, en fri svart. Men neger, då är man slav. Miljontals afrikaner förslavades och kolonialmakterna i Europa blev allt rikare på avkastningarna från den här triangelhandeln. Men den här svenska slavhistorien har länge varit nedtystad i Sverige. Och det var mest av en slump att historiker Fredrik Thomasson började gräva djupare i det svenska slavsystemet i Karibien. Jag har en bekant som jag lärde känna när jag doktorerade, en dansk forskare som har sysslat med liknande frågor på de danska västindiska kolonierna. Så jag, när jag läste hennes bok så tänkte jag, vad är den svenska boken om det här? Den fanns inte. Att jag såg det som något slags tomrum. Saint-Barthélemy, ja. Ja, precis. För det är själva samlingen, det är inte Lambour, va? Nej. Det första jag gjorde det var att jag gick till Riksarkivet, som man gör som svensk historiker. Man går och kollar vad finns det för material i arkiven. Av säkerhetsskäl får inte ens forskare tillträde ner bland alla originalpapper som bevarats här från den svenska historien ända sedan början av 1600-talet. Här nere under jorden, i atombombsskyddade rum, har stora delar av Sveriges koloniala historia legat bortglömd i över 200 år. Ska vi ta och börja med den där? Nu är det ett B. Fredrik Thomasson är första forskaren på flera decennier att studera arkivmaterialet om Sveriges tid på Saint-Barthélemy. Och en av få som någonsin bläddrat i den 200 år gamla slavlagtexten, Code Noir. Här är den här slavlagen och den har ett antal olika artiklar. Här står det article premier. Den är alltså på franska.
Det är en ganska abstrakt lagtext som berättar vad som händer när olika människor gör olika saker. Insikten för mig i det här projektet, det var nog inte så mycket lagtexten, utan det var när jag började titta på faktiskt domstolsprotokollen. Hur applicerades den här lagen i domstolen? Så Fredrik Thomasson gick alltså vidare från själva slavlagen till de domstolsprotokoll som kontinuerligt antecknades på Sankt Barthelmi för att verkligen finna sanningen om det svenska slaveriet. Och han hittade en hel del av de här viktiga dokumenten på Riksarkivet i form av mikrofilm. Papper som till viss del fotograferats på 60-talet ur de franska kolonialarkiven, dit all dokumentation samlades när vår svenska koloni åter blev fransk i slutet av 1800-talet. Alltså de första dagarna jag satt med de här mikrofilmerna och började titta på materialet från då domstolen på Sankt Barthélemy, så blev jag mer och mer deprimerad. Jag tänkte att det här kommer aldrig gå att göra någonting med. De är förmörkade, det går inte att se, men det ser ut som att pappret har typ brunnit upp och torkats efter. Det går inte att läsa. Mikrofilmerna var så svårlästa att Fredrik Thomasson fruktade att de gamla dokumenten blivit förstörda under en stor brand som vi vet härjade på de franska kolonialarkiven på 1950-talet. Men frågan är då om det finns någonting kvar från vår koloniala period i Karibien som trots allt pågick i nästan 100 år. På Etnografiska museet i Stockholm hittar vi ett av de få föremål som faktiskt finns bevarade. Det är en kniv som läkaren Samuel Falberg tog med sig från Sankt Barthélemy. Och förmodligen så är det en afrikansk kniv. Vad säger det oss att vi hittar en sån här västafrikansk kniv på vår koloni i Sankt Barthélemy? Ja, det är ett tydligt bevis på att Sverige var en del av slavhandeln. Svenska slaveriet pågick i över 60 år och avskaffades den 9 oktober 1847. Förra året utropade franska regeringen den 9 oktober till officiell minnesdag. Samtidigt röstade Sveriges riksdag ner ett förslag om att införa en liknande dag i Sverige. Och man kan ju fråga sig varför. I värsta fall kan det ha att göra med andra strömningar i vår tid som har med främlingsfientlighet och sånt att göra. Och att det kanske är känsligt att lyfta fram detta. Tillbaks till Fredrik Thomassons jakt på vår bortglömda slavhistoria. Hur var det egentligen med branden på kolonialarkiven i Frankrike? Efter 1,5 års förhandlingar med de franska myndigheterna så fick Fredrik Thomasson tillstånd att komma in i de franska kolonialarkiven för att läsa originalen. Och i samband med det tog historien en helt ny vändning. Det visade sig att det var inte brandskadat utan det var vattenskadat delvis. Man hade alltså släckt branden och det hade vissa av dokumenten blivit vattenskadade. Men frågan återstod fortfarande. Var dokumenten läsbara? En ganska stor spänning. Man öppnar de första kapslarna då. Eftersom jag har sett de här mikrofilmerna så tänkte jag att allting skulle vara helt bedrövligt skick. Men det visar sig att det mesta, i princip nästan allting, inte riktigt allting, men nästan allting som jag har tittat på än så länge, det är fullt möjligt att läsa. I nuläget har Fredrik Thomasson gått igenom tusentals med domstolsprotokoll. Och en av de historier som nu för första gången kan återberättas i sin helhet är fallet med svenskägda slaven Susanna. Hon hittas en morgon helt sönderpiskad på trappan på guvernörens hus. Och den svenska läkaren som då heter Samuel Falberg undersöker henne och försöker plåstra om henne det bästa han kan och skriver sedan ett läkarintyg till domstolen att hon är så illa piskad att han fruktar för hennes liv. Ja, det visar sig att läkaren Samuel Falberg, ägaren till den afrikanska kniven, också dyker upp här i fallet med slaven Susanna. Och i den här slavlagen så står det, finns det en paragraf som säger att man får piska sina egna slavar, så kallad husaga som det heter på svenska. Men bara 29 piskslag. Så att det är domstolen då försöker undersöka det, har hon fått fler än 29 slag?
Och det finns vittnen, det finns flera vita vittnen som berättar att hon, den här Francida Charlotte, har slagit Susanna under en lång period upprepade gånger. Och Falberg, läkaren, då intygar också att hon har ärrbildningar på ryggen och på rumpan och skinkorna från tidigare misshandel. Hur blir då den här Francina Charlotte straffad av domstolen? Det finns inget straff, det finns ingen straffskala för folk som misshandlar sina slavar. Så att det som händer är att domstolen gör en lång utgjutelse över att hur dumt det är att slå slavar så här mycket. Utan det är, man ska inte straffa dem mer än vad som är nödvändigt. Och sen så blir ägaren då, hon blir av med sin rättighet att äga Susanna. Så Susanna säljs till en annan ö. Får tvungen att lämna ön, säljs till en annan ägare på en annan ö. Och staten då tar pengarna för försäljningen av slaven. Bilden vi haft om Sveriges koloniala period fram till idag är långt ifrån fullständig eller ens korrekt. För ett par år sedan såg Fredrik Thomasson en reseannons i en av våra största dagstidningar som fick honom att reagera starkt. Och där står det bland annat, det står lite olika saker där, att kom till vår fina västindiska gamla koloni, det är lite allmänt nostalgiskt, så står det lite olika saker, att det är så bra och det är ny fransk nu igen. Och fransmännen är så glada, de som bor där, för att Gustav III avskaffade skatten. Det är fortfarande tax free där, så man kan köpa billig sprit. Och så står det såna här roliga saker som att de svenska gatuskyltarna finns kvar i Gustavia. När jag såg det, jag tänkte bara, nej, svenska gatuskyltar, nej, nej. Fredrik Thomasson undersökte saken närmare och hittade en tidningsartikel från 1970 där svenska sjömän sätter upp vägskyltarna på uppdrag av Svenska Barthelemy-sällskapet. Så de är ute med mopeder och kartskyltar tillverkade i Sverige och spikar upp de här i gathörnen. Så där är de svenska gatskyltarna som fortfarande är kvar. De var satta upp av samma sällskap som anordnade i resan. Jag tror att Sverige ofta tenderar att ha en ganska självgod självbild. De har kanske tenderat att glömma bort vad som har hänt tidigare. Så jag tror att Sverige har trots allt haft kolonier. Och det finns ju antagligen ett skäl till att ingen har studerat det här förut. Och det är kanske inte bara att det arkivet befinner sig i Frankrike, utan det har inte funnits med i den här självbilden. Jag tror att kunskapen är väldigt dålig. Jag kan bara titta på min egen dotters historieundervisning. När de läste om 1700-talet så nämnde man inte slavhandeln överhuvudtaget. Och ännu mindre Sveriges inblandning i slavhandeln. Förra veckans film om varför kvinnor är kortare än män mötte kritik från andra forskare. Läs om hur diskussionerna går på Vetenskapens webb. Nu ska vi till ett mysterium. För vår planet är på väg in i en värmeperiod. Och vid en tidigare sån, som kallas EM, så höjdes havsnivåerna så mycket som 8 meter. Hur kunde det ske? Det är ju inget man räknar med nu. Vi ska till Grönland där det är tydligt att polarisarna smälter. Men det är någonting där som inte stämmer. Och samtidigt görs obehagliga upptäckter på andra sidan jordklotet, på Antarktis. En grad, 2 grader, eller kanske 3 eller 4. Hur mycket varmare kommer det att bli på jorden? Och hur kommer det att märkas för oss som bor här? Vi är på väg till en plats där den här förändringen redan har satt igång. Ingen annanstans är klimatförändringarna så påtagliga som på Grönland. Vad händer med världshaven när hundratals kubikkilometer is smälter varje år? Forskarna varnar för framtida översvämningskatastrofer. Men kanske finns risken för riktigt stora effekter, trots allt, på annat håll.
Det här är Tasiilaq på den grönländska östkusten. För 10 år sedan var det här hem för ett par tusen människor och 5 000 hundar. Idag är människorna kvar, men de flesta av hundarna är borta som en följd av det nya klimatet. Jag arbetar som turistguide. Jag arbetar i naturen och jag ser allt vad det är forskel från förra år. Och de sista 10 år där är helt vilt mycket förändringar. Vädermässigt och ismässigt faktiskt allt. Förr var säljakten motorn för livet här uppe. Sälarna gav folk mat, pengar och foder åt hundarna. Idag har det blivit riskabelt att ge sig ut med hundspann på havsisen. Havet blir varmare. Det vill säga isen i gamla dagar var den i gamla dagar 10 år sedan. Den blir tykkare nedifrån. För där kommer såna små is och bygger den nedifrån. Men nu är det omvänt. Den blir spist nedifrån och så uppåt. Så om det ser rimligt gott ut, då kan det bli farligt. Så. Mycket av den här förändringen sker långt där uppe på den näst största ismassan i världen. Och en av de främsta experterna på den grönländska inlandsisen finns i Zürich i Schweiz. Var är ni här, va? Forskningsinstitutet VSL i Birmenstorf strax utanför Zürich arbetar mest med klimatförändringar i Alperna. Men vi har kommit hit för att ta reda på vad som händer på Grönland. These are actually experimental chambers for a greenhouse because we can modify. Och vi vänder oss till en av dem som kan ämnet allra bäst. Konrad Steffen började mäta uppe på inlandsisen i början av 90-talet. Sedan dess har mycket förändrats. The temperature has increased over 23 years by 4 degrees centigrade. This is about 2 degrees per decade. The one of the biggest signal we actually know on Earth. Forskningsstationen Swisscamp placerades just på den plats där all is som smälte bort under sommaren ersattes av snö som föll under vintern. Så är det inte längre. Numera måste anläggningen byggas om med jämna mellanrum. Senast för 2 år sedan. We had to redrail our station into the ice. We put it level with the ice, a big platform. We came back this year. The platform was 2.5 meters above the surface. That means we lost all the ice melted and flow towards the coast by melting. Den här utvecklingen har skenat de senaste 15 åren. Rekordet slogs i fjol. Då förlorade Grönland 450 miljarder ton av sin massa. Det betyder att is motsvarande 450 kubikkilometer vatten smälte bort och försvann ut i världshaven. Och även om årets mätningar pekar på mera normala mängder, mellan 200 och 300 kubikkilometer, så är det fortfarande ofattbara mängder is som smälte bort. If you compare 200 cubic kilometers, all the ice in the Alps currently is 60 cubic kilometers. So every year we lose 3 times the amount of ice that is currently in the Alps in Greenland alone. Så frågan är, hur ska detta sluta? Hur varmt kan det bli egentligen? Ett sätt att ta reda på vad som kommer att ske i framtiden är att titta bakåt. Vad har du för temperatur här inne? Här så ligger det på minus 25 ligger det på. Okej. Okay. Margareta Hansson är forskare vid Stockholms universitet. Hon försöker ta reda på hur klimatet har varierat genom årtusendena genom att studera iskärnor från Grönland och Antarktis. Så här ser det. Ah, ja.
Den här temperaturkurvan börjar för 440 000 år sedan och visar tydligt att perioder med varmt klimat, som vi har just nu, bara är undantag i historien. Kan titta på. Här ser man kanske bubblorna. Om vi vänder på den så där. När vi tittar ännu längre tillbaka i tiden så ser vi ju att klimatet svänger mellan korta värmeperioder och längre istider. De här senaste miljonen åren, då är istid det normala tillståndet. Margareta Hansson har deltagit i ett stort internationellt forskningsprojekt uppe på norra Grönland. Målet var att borra sig djupare ner genom inlandsisen än någon någonsin tidigare har gjort. Och efter flera års arbete kunde forskarna hämta iskärnor 2,5 kilometer under ytan. Där nere gömmer sig den snö som la sig här förra gången det var varmt på jorden. Forskarna kallar den här perioden för EM och den började för 130 000 år sedan. Över hela jorden så gick vi in i en värmeperiod då ismassorna smälte på båda polerna. Med hjälp av syre som fångats i luftbubblor inne i isen kunde forskarna avläsa temperaturen på just den här platsen för över 100 000 år sedan. Och de blev överraskade av resultatet. När det var som varmast låg temperaturen 8 grader över dagens. Det var varmare än vad vi trodde. Vi visste ju att det var en varm period, men så höga temperaturer över dagens temperatur förväntade vi oss inte. 8 grader låter ju väldigt avlägset. Men då ska man komma ihåg att Grönland hettas upp mycket snabbare än resten av världen i en värmeperiod. Det är precis samma sak som händer just nu. Tidigare reflekterade solstrålningen bort av torr vit snö i polartrakterna. Nu bidrar mer öppet vatten och barmark till att behålla värmen vid markytan. Det räcker med att snön blir fuktig för att balansen ska rubbas. Once we have a snow surface that starts to melt, we can keep 20-30% more energy on site, which then is converted in melting the snow, warming the snow, melting the snow and then melting the ice. And that is a very strong feedback. Faktum är att det skulle räcka med ett par graders uppvärmning av jorden som helhet för att ta oss tillbaka mot de temperaturer som rådde på Grönland under den förra värmeperioden. Och just 2 grader är ju den gräns som politiker och forskare har satt upp för att undvika skadliga effekter på jorden. So with this we can actually simulate, and these are the current experiments. When you talk to politicians and 2 degrees, what they do mean is mid-latitudes, where we are here. This means if you go to the polar regions where you have an amplification, we have a feedback, 2 degrees can be 6, can be 7 degrees warmer. That would mean it melts much faster than today and it accelerates the ice loss to means we have no understanding yet. Also 2 degrees mid-latitude will be the fate of Greenland for a long term, yes. Den stigande temperaturen hotar alltså hela inlandsisen på riktigt lång sikt. Om all is på Grönland smälte så skulle världshaven stiga med drygt 7 meter. Och spåren från den förra värmeperioden pekar mycket riktigt mot havsnivåer i den storleken. På den tiden levde de första människorna fortfarande i Afrika och hade just upptäckt att de kunde göra grottmålningar. Idag, när vi är 7 miljarder och har spritt oss över hela jordklotet, skulle sådana havsnivåer leda till en katastrof. Är det dit vi är på väg? Tillbaka i Tasiilaq träffar vi en grupp forskare som undersöker en annan sida av saken. Did you put your stuff on the boat? No, okay. Still up at the okay. hotel. Okay, so that's what I would do now. I would get your stuff yeah. and just move it to the boat. Okay.
Vi följer med ut på en expedition som ska visa att värmen i luften bara är halva problemet. Det här reportaget vore mycket enklare att göra om det bara fanns en orsak till att Grönland smälter. Tyvärr är alltihop en enda röra av fullkomligt naturliga fenomen och sånt som förmodligen är vårt eget fel. För att få hela bilden av vad som händer här uppe måste vi ge oss ut på havet. Vi kämpar oss sakta men säkert in i Sermilikfjorden. För varje båtlängd blir det trängre mellan isbergen. En del av de här jättarna får forskningsfartyget att se litet ut. Och det kan inte hjälpas att man funderar över vad som händer om vi plötsligt kör fast här ute. Längst inne i den djupa viken ligger Helheimglaciären. En ismassa som började rusa baklänges för 8-9 år sedan. Numera drar sig fronten tillbaka med ungefär 1 kilometer varje år. Samtidigt som glaciären vräker ut massor av isberg i fjorden. Vi har kommit så långt in i viken som det överhuvudtaget är möjligt att ta sig med båt. David Holland är oceanograf och har gjort mätningar i det här området de senaste 5 åren. En del av de här instrumenten arbetar nere på havsbottnen flera hundra meter under oss i ett eller flera års tid. Andra ger en ögonblicksbild av tryck, temperatur och salthalt. How deep? 591. Okay. Och alla mätningar visar att här är det helt andra processer som styr än uppe på inlandsisen. Det handlar inte bara om att luften blir varmare. Grönlandsisen är under attack från 2 håll. This top layer of water may be down to 250 meters. It's very light water. It's from the Arctic or from glacial runoff. And underneath that is a warmer, saltier water, much denser, coming from the south, ultimately from the tropical regions. And so what we're learning about is these two water masses crossing paths and meeting here. The really important aspect is the red one, the temperature at depth. That's the water that is warm, and when it hits the glacier, it lights it up and melts it really fast. And that's the main thing we're studying. Idag står den här smältningen under vattnet för halva den ismassa som lämnar Grönland. Orsaken finns ute i Atlanten. If you were to zoom out from this fjord and kind of go up to space and look down in the North Atlantic, in the really big picture, you'd see the Gulf Stream current traveling from sort of the United States East Coast and heading towards Europe. A part of that current peels off and splits towards Iceland and Greenland. And we believe in the last decade, more of that water has been splitting off and heading towards Greenland, flooding the continental shelf and into the fjords and reaching the outlet glaciers. Det här är förmodligen i grunden ett naturligt fenomen som hänger samman med att Nordatlanten värms och kyls av i en 60-årscykel.
Så sent som på 30-talet trängde stora mängder varmt vatten också in i fjordarna på Grönland. Forskarnas uppgift är att försöka avgöra i vilken mån människan stör jordens naturliga rytm idag. Har utsläppen av växthusgaser gjort det lättare för strömmarna att ändra riktning? Och blir det snart kallare igen? Eller tvingar vi det varma vattnet att fortsätta äta på glaciärerna underifrån? So I think that's kind of the point where climate scientists are going now is that if you warm the planet, it's just not going to become uniformly warm and the oceans warm, but it will take a very distinct response. And those responses, and this is I think the key point, may look like the natural variability states of the past. Men hur ser jordens naturliga växlingar egentligen ut? Vi går tillbaka till EM. Vad var det egentligen som fick världen att tina upp ur istiden för 130 000 år sedan? Och vad är skillnaden jämfört med idag? Shit! Att det här ska vara så jävla svårt. Okej, då börjar vi igen. Svante Björk forskar på hur klimatet har förändrats genom historien. Jordklotet här. Och då ser man ju att det är ganska nära till solen i förhållande till läget där och där. Detta är alltså på sommaren på norra halvklotet. Så här såg jordens bana runt solen ut under den förra värmeperioden. Dragningskraften från de andra planeterna i vårt solsystem gör att vår resa i rymden varierar enligt ett bestämt mönster. Idag är banan nästan helt rund, vilket gör att jorden befinner sig längre bort från solen på sommaren. Men det är inte bara avståndet till solen som avgör hur varmt det ska bli på jorden. Det som är ännu viktigare är att jordaxeln lutar mot solen på sommaren och bort ifrån den på vintern. Den här lutningen förändras också över årtusendena. Den lutar mer eller mindre mot solen. Och under EM så lutade jordaxeln mer ner mot solen, vilket innebar att norra halvklotet exponerades för den solinstrålningen från solen då. Skillnaden i lutning under EM jämfört med idag var bara några få grader. Men ändå blev den totala solinstrålningen drygt 10% högre på somrarna. Det var det som fick Grönlandsisen att smälta den gången. Idag borde jordens bana och lutning snarare göra att det blir kallare på jorden. Fast så ser det ju inte ut. Då vet vi att vi hade en temperaturhöjning upp mot vikingatiden. Och sen började det gå ner någon gång på 1300-talet. Och sen nådde ett minima i slutet på 1800-talet. Och sen har det gått upp ungefär hit. Enligt Svante Björk skulle temperaturen ha fortsatt att falla om inte utsläppen av växthusgaser hade kommit emellan. Om jag skulle få spekulera så skulle jag tro att det kanske skulle se ut så här lite. Alltså det är liksom en oscillation som fortsatte. Betyder det att vi var på väg mot en istid egentligen? Ja, det var vi. Vi var på väg mot en mindre nedisning, alltså mycket begränsad nedisning. Och som kommer inträffa, det minimat kommer inträffa om kanske några hundra år. Alltså. Men är vi i ett skede där nu när vi faktiskt kan påverka de här skeendena? Ja, det är vi. Det tycker jag absolut. Vi har fört till en ny komponent som jordklotet inte har liksom upplevt på åtminstone en miljon år, växthusgaserna. Och det är en helt ny komponent som vi egentligen inte vet någonting om hur det påverkar en istidsvärld som vi lever i. Under EM varade värmeperioden i 15 000 år. Sen kom det en ny istid. Nu ser det ut som att nästa riktigt stora nedisning inte kommer förrän om bortåt 60 000 år.
Tills dess är det värmen som regerar på jorden. Betyder det att man kan i värsta fall se en större effekter än under EM den här gången? Ja, absolut. Vi vet inte riktigt var det kommer bromsa någonstans, så som det gjorde förra gången. Men hur mycket smälte egentligen Grönland under den förra värmeperioden? Även här kunde forskarna hitta svaret i borrkärnorna. Och de fick ytterligare en överraskning. Det visade sig mycket riktigt att inlandsisen blev mycket tunnare under EM. Men det konstiga var att 3/4 av den tycks ha överlevt i värmen. Faktiskt så hade vi kanske förväntat oss att det var ännu större förändring. Vi har även spekulerat i att hela Grönland försvann och smälte bort och sen byggdes upp igen. Men nu med de här nya data så kan vi ju se att isen fanns ju faktiskt kvar och att det var ungefär 25% som smälte bort. Det låter märkligt att det skulle finnas någon is kvar efter tusentals år av avsmältning. Fast samtidigt lite hoppingivande när det gäller vår egen framtid. Och kanske tål Grönlandsisen mer stryk än befarat den här gången också. Vi följer med forskarna upp till fronten av Helheimglaciären. Så här långt uppe i fjorden ligger isbergen så tätt att inga båtar kan ta sig fram. Forskarna får göra sina temperaturmätningar från helikopter. Härifrån återstår det bara några få mil in till fast mark. Om glaciären fortsätter att dra sig tillbaka i samma takt som idag kommer den ha krupit upp på torra land inom 50 år. Och om alla isar som attackeras av varmt havsvatten reagerar på samma sätt så kommer det faktiskt att bromsa avsmältningen av Grönland. And then it just becomes like much of the rest of coastal Greenland, then it's only the atmosphere can then melt it. And the atmospheric processes are much, much slower. It would take probably 1,000 or several thousand years for the atmosphere to melt the Greenland ice sheet. De goda nyheterna är alltså att Grönlandsisen tycks ha klarat sig ganska bra under den förra värmeperioden och kanske kommer att göra det igen. Problemet är bara att i så fall blir det svårt att få beräkningen över havsnivån att gå ihop. Det är någonting som inte stämmer här. Om 3/4 av inlandsisen faktiskt låg kvar under EM så kan inte Grönland ha höjt världshaven med mer än 2 meter. Men samtidigt säger ju andra mätningar att havsnivån trots det var mellan 6 och 8 meter högre än idag. Det mesta av vattnet måste ha kommit någon annanstans ifrån. Det här är Amundsenhavet i Västantarktis. När den svenska isbrytaren Oden gjorde mätningar i området för några år sedan började instrumenten visa märkliga mönster på havsbotten. It was the first time that a ship with the capability of mapping the seafloor with the precision that the Oden is capable of doing. First time that had ever been used in Antarctica. We turned the system on to test it. We saw these features that looked for all the world like washboards on the, you know, like a washboard surface on the seafloor. We scratched our heads and we marveled and we turned the system off and we headed on to Pine Island Bay. Varken John Anderson eller hans svenska kollega Martin Jakobsson kunde begripa riktigt var det var de såg. Then when we got to Pine Island Bay, we turned the system on and lo and behold again, we saw these same features.
features that, you know, we just had not actually seen before. Idag är de säkra på att de ser spåren av en dramatisk händelse för 10 000 år sedan. I slutet av den förra istiden brakade plötsligt den yttre delen av inlandsisen ner i havet. Det självsystem som fanns framför här, det kollapsade. Och nu menar jag faktiskt kollapsar. Därför att det måste ha brutit upp enormt fort. Vad handlar det om för tider, tror du? Ja, det kan röra sig om dagar faktiskt. Alltså det här går fort. Isen i Västantarktis står på en gammal skärgård som den har pressat ner hundratals meter under vattenytan. Forskarnas bild av katastrofen i slutet av förra istiden är att yttersta delen av den här strandade inlandsisen föll samman. Där är spåren av de jättelika isberg som bröts loss. De måste ha varit bortåt 1 kilometer tjocka. Maringeologerna tror att tvättbrädesmönstret i havsbotten bildades när isbergen lyftes upp och ner av tidvattnet på väg ut mot havet. Så den har alltså gått på det här sättet, flyttat sig med tidvattnet lite grann och dragit sig utåt hela tiden. Och i bakkanten så har man tryckt ut små ryggar. Det är de här. Och då ser vi att det här har rört sig med 200 meter per dag. Så det är liksom, det hela systemet har brutits upp och sen har det förflyttats med ett par hundra meter om dagen ifrån kanten här. Så det här sker hur fort som helst. I think it's completely realistic that particular event could have contributed centimeters certainly to the overall rise in sea level. Maybe a decimeter, Den gången handlar det bara om en liten del av isen i Västantarktis. Det här är ett jättelikt område som innehåller tillräckligt med vatten för att höja världshaven med 3,5 meter. Och forskarna tror att hela den här ismassan har kollapsat flera gånger tidigare. Och att det var det som fick havsnivån att stiga så dramatiskt under den förra värmeperioden. Det är havsbottnens form som bestämmer var såna här plötsliga kollapser kan inträffa. Här vid Pine Island är det nedförsbacke in mot den antarktiska kontinenten. När glaciären en gång har tappat fotfästet kan resten av processen gå fort. Undervattensbilderna avslöjar stora sedimentryggar där iskanten har stått stilla, för att sen plötsligt dra sig tillbaka kilometervis till nästa fasta punkt. Den har mer gått så här. Doink. Doink. Den har liksom hoppat tillbaks i väldigt dramatiska skeden och sen har det gått mycket sakta. Sen har det legat still ett tag då. What are the odds for something like this to happen again? Well, the ice is still grounded, in this very precarious kind of situation. In Pine Island Bay, actually, this is one of those areas where we are concerned about the stability of the modern glacial system. Men hur är detta möjligt? Det här är en världsdel som många hade trott var osårbar. Det borde helt enkelt vara för kallt i luften. Ändå visar satellitmätningar på snabba förändringar i delar av kontinenten. På platser som Pine Island minskar isens tjocklek med mer än en meter per år. Och det verkar som att hotet kommer underifrån. Forskarna har mätt upp varmt vatten framme vid iskanten. Varmt vatten som äter på foten av inlandsisen. Känns mönstret igen. Det är samma sak som händer på Grönland. Och David Hollands datormodeller tyder på att allting faktiskt hänger ihop.
Det verkar som att det som händer på norra halvklotet skickar chockvågor över hela jorden. The fact that the Atlantic Ocean has the largest trend in sea surface temperature in the world, and the fact that you take a planet that's configured like ours with the way the continents and the oceans are, and you warm the thing called the Atlantic Ocean, the north, the largest response in the planet is right in front of Western Antarctica. And that's the place today that has the biggest change that you can see from space. Och kanske kan avsmältningen på Grönland också driva på utvecklingen på andra sidan jordklotet. Även en ganska blygsam höjning av havsnivån kan bokstavligen bli droppen som får bägaren att rinna över. När det smälter på Grönland, och vilket otvivelaktigt kommer göra, så kommer havsnivån stiga. Och eftersom de här iskälferna i Västantarktis är väldigt känsliga för havsnivåförändringar, så kan det vara det som sätter igång liksom hela effekten. FN:s klimatpanel IPCC räknar med att havsnivån i världen kommer att höjas med mellan några decimeter och uppemot en meter till nästa sekelskifte. För första gången räknar man nu också med ett betydande bidrag från isarna på Grönland och i Antarktis. Men det är fortfarande ganska försiktiga siffror enligt många forskare. Några väger in historiska mätdata som pekar mot en snabbare höjning av världshaven än IPCCs datormodeller. Ett plötsligt sammanbrott i Västantarktis skulle förändra bilden ytterligare. You know, I think that the glaciology community feels that the Pine Island Bay, the potential for collapse there could happen within decades, perhaps by the end of this century. What would that mean to sea levels? Well, it would mean that our predictions, that the IPCC predictions about sea level rise, which are quite conservative in my opinion, that those predictions actually underestimate the potential for sea level rise. According to what I know, the upper bound would be all of the ice that's easily available, which to me would be just over 3 meters. I don't think that will happen, but to me that would be the upper bound. I don't think we are sophisticated enough or have enough knowledge about the processes to definitively say only a fraction of that, like a third of that in a century, can come out. I think it's the conservative view, I think, is the more likely view, but we could get kind of caught with our pants down in 100 years if, in fact, something more dramatic happened. Because we don't understand the climate system and we certainly don't understand how it interacts with Western Antarctica. De forskare som vi träffar varnar också för bilden av havsnivåhöjningar som en jämn och fin linje. Förmodligen är verkligheten brutalare än så. Vi som jobbar med den här delen tror ju att en havsnivåkurva ser ju liksom inte ut så här. Utan den ser ju säkert ut som ett trappsteg. De här isarna har sina hemvister på trygga platser, dynamiskt släpper väldigt mycket is under vissa tider och liksom i princip bryter upp och sen drar sig tillbaka och så stabiliserar sig mera. Så det kommer bli en mycket mer snabbare förlopp så här och väldigt svårt att kvantifiera. Men det betyder att jag menar, de siffror som vi har idag, de kan vara helt fel? Ja, det är klart att de kan eftersom att vi inte kan uppskatta det här idag. Vi klarar inte av att uppskatta de här delarna idag. I förarbetena till nästa rapport från FN:s klimatpanel som kommer i vår talas det om att 187 miljoner människor kan tvingas bort från sina hem på grund av att havet stiger. De allra flesta bor i Asien. Kostnaderna i pengar beräknas till $300 miljarder per år vid sekelskiftet. Is there anything we can do about this? We can't stop. You know, it's certainly not within our means to reverse the behavior of ice sheets. There's very little we can do to reverse that process other than, of course, decreasing greenhouse gas emissions, etc. The most important thing we can do is change the way we, our lifestyle, the way we occupy the coast. We need to be more realistic. Certainly in the U.S., in the Gulf Coast states, we continue to build right at the shoreline.
In the Houston area where I live, we continue to put refineries, you know, in areas that are just a meter above sea level. So we need to reverse those habits. We need to change the way we do things and accept the fact that sea level is rising. It's rising at an accelerated rate, at a frighteningly accelerated rate. And we need to convince policymakers that we need to take these things into account as we plan for the future. Jag tror väl att människan kanske kommer kunna lösa det här, men det kommer se ut på ett annat sätt än vad det gör idag på jordklotet. Jag menar, vi har en viss förmåga att fördröja våra beslut, att liksom vänta in i det sista. Men det kommer nog behövas lite katastrofer för att vi ska kunna vända det här åt rätt håll. Men alltså det är ju inget roligt scenario. Men å andra sidan så är det, vad vi brukar säga, det är ett spännande experiment människan inte sett jorden för. Märkligt nog så är Tasiilaq en av de platser på jorden där man inte behöver oroa sig för stigande världshav. I takt med att Grönlandsisen smälter så kommer bland annat landhöjningen att göra att havsnivån sjunker just här. Ingen vet riktigt vad det i så fall skulle betyda. Och redan idag har folk här uppe svårt att hänga med i svängarna. Vad den går överlevelse för den här delen av världen, det ska nog gå. Men om det är de samma kulturer, om det blir de samma livsstandard, jag vet inte. Vad vi är vant att fånga en massa sälar i september, november och december till nästa år till hundarna, den har blivit svårt. Men till gengäld har vi nya möjligheter vad det angår. Vi har mer fisk i områdena. Måske blir det i framtiden fangerkulturen bliver mere fiskekultur, vi ved det ikke. Men hvad det angår vores nuværende situation, der er der desværre at sige, om det er godt eller dårligt. De er makalösa överlevare och har egenskaper vi bara kan drömma mardrömmar om. Nästa Vetenskapens värld blir rena rama skräckrullen, åtminstone för mig. Det ska handla om spindlar. They're very visual hunters. When they see a prey, they stalk it like a cat stalks a mouse. Inside this spider, you'll see that there's enough to build 3 full webs. The spider spits on it and the silk contracts and the prey item then can't move. Females are very aggressive. The female will often attack the male because if it's a bad mate, it would potentially be a good meal.